Ja, var det kallt? Oh, faen. Ja, kom igjen. Dit ska vi. Let's go. Ja, kom igjen, barn. Kom igjen. Ja. Ja, flinke. Kom igjen. Ja, flinke. Ja, kom igjen. Ja, kom igjen. Ja, flinke. Ja, där är det. Där fanns en vaj. Ja, så bra. Yes. Ja, flinken. Ska vi gå? Ja, kom igen. Det är inte den veien. Kom igen, vi ska hit. Ja, vi ska hit. Ja. Ja, kom igjen.
Ja, det är faktiskt skiftensyn, ja. Så bra. Är du färdig? Är du färdig? Okej, kom igen. Nej, du är inte färdig. Det får vi aldrig nok av. Det får vi aldrig nok av. Skjut upp här. Stöd. Var det en fin tur? Hä? Var det en fin tur? Nice.